Välkomna tillbaka till Smartare Fitness-podden med mig Pavel Martinowski och min vän David Haron, kändispeten och skribenten. ska jag skojar bara. Hur är läget? Det kändes lite förminskande. Nej, nej. Jo men jag ville minska ner dig direkt för att det är inte dig det handlar om den här gången. Utan nej. Vi har faktiskt en gäst här ja. och det är en jävligt intressant gäst för att hon har också en podd och du har varit med på hennes podd. Ja. Vi har ingen mindre än Petra Månström från Maratonpodden. Välkommen. Hej hej. Tjena, hur är läget? Nej men det är bra. Jag har fått lite koffein i mig här. Mm. Så att nu känner jag mig jättetaggad. En Pavle special. Ja, det är mycket koffein i det här kaffet. Alltså. dubbel expresso. <laughs> <laughs> ja, men vi fick ju reda på att du är che Check. Tjeck? Check, check om man halv ska check. vara riktigt petig. Ja. Jag tänkte är... Petra Månström. Men jag såg din spritsamling här, i. Mm. den såg bra ut. <laughs> Vi hade en intensiv diskussion om, vad, om Tjeckien eller Serbien har bättre sljovitza. Ja. Alltså förlåt, om, vad är det för något? Det är sprit. Plommonbrännvin. Plommonbrännvin, okej. Okay. Ja, det här är, finns inte i Egypten. Nej, vi inte. Det, det halal. <laughs> Exakt. Ja, den är ändå ja. halal kanske. Men du kommer få, Petra, du ska få smaka lite sen och så ja, får du beskriva för mig vilken som är bäst. Mm. No bias. Helt. Inga, vad heter det, opartiskt. Men nu ska ja. vi snacka maraton. Vi ska snacka löpning. Löpning och alkohol. Ja, och ska... bra kombo. Det kom ju nya alkoholrekommendationer igår. Jag undrar om ni har sett det. Ja, men igår eller har det inte gått för... Ja, det kanske var, alltså det, det stod officiellt. om det ganska mycket i sociala medier igår. Men okay. det kan ju säkert ha kommit. Ja, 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 men alltså, alltså ja. NNR tänker du på? Eh, ingen aning. Ah, men nej, det stod, men... det var faktiskt Aftonbladet. Ja, <laughs> det men de, fanns de, andra källor också. Alla juggar ja. bara what? Ja, men, nej, nej, ja exakt, nej, vad pratar ni om? De bara, men, det, det är konspiration. Men det var så här, om du dricker, det var ganska lite, alltså stark öl i veckan så behöver du vård. Jaha, men, nej, men då, det där är Aftonbladet, skit i det där. Eh, alltså det, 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 det där är ju, du behöver vård? Är du pro-alkoholism nu? Eller? Ja. Jag skickade till min kompis som jag springer väldigt mycket med, vi, vi gillar vin båda två, jag skrev till, kolla här nu, nya rekommendationer, vi behöver vård, de skrev, nej det är bara rekommendationer, strunt i det. <laughs> nej men så här är det, jag, jag skrev i min bok och är, mm. är, faktiskt, jag hade världens stress en vecka innan jag skulle lämna in den. Och då var det faktiskt för att de nya rekommendationerna skulle komma ut. Och det är en typ en mm. fem, åtta års uppdatering. Okay. Och jag var så, att oh, fuck jag håller på att ändra allt jag skrivit i min bok om det kommer någonting nytt. Uh -huh. men, men skillnaden är nu att man inte har någon dos alkohol alls som rekommendation. Förut fanns det att så här lite alkohol kan gynna hälsa, bla bla bla. Och så. Men, men, men nu är det typ, det är typ att det inte finns några hälsoeffekter av det, det här är svenskt alltså. perspektiv. Frågar de i Frankrike Exakt. vad du Nej, de, de, är det. Sen, det skiter vi fullständigt i. Nej, men jag, jag, jag förstår ingenting. Men, men det, det är kanske inte är det som... Ja. Vi så vi tar, spriten, det. vi tar spriten <laughs> efteråt. Så vi snabbar på den här podden mm. så att vi kan börja dricka efteråt. Mm. Eh, men, men Petra, du ja. har drivit podden eh, länge. Det är typ en podd som har poppat upp för mig hur många gånger som helst. Mm. Du har lyssnat på den varje gång? Jag har lyssnat på den varje gång, nej inte varje gång, men jag har faktiskt lyssnat på några avsnitt. Men du är ju som, alltså så här, när jag frågar folk, har du lyssnat på mm. min podd? Då är det så här, nej, du vet, folk blir så här, nej men gud, jag hinner inte. Mm. Det är för att vi har så många avsnitt och man mm. hinner liksom inte med. Ni är väldigt produktiva. Ähm, alltså jag lyssnar inte ens på vår podd. Det är svårt att hinna med att <laughs> lyssna på sin egna podd. Men jag har faktiskt lyssnat på några avsnitt och jag, mm. och sen såklart när David var med på podden så, Fick ju lov att lyssna på den såklart. Mm. Får ja, du lyssnat på den? Ja men det, det har jag har ja. gjort det ja, med, med den andra snubben. Jakob Hellberg. Ja, jag glömde bort hur han heter, men han heter Workout Online, eller hur? Just på, det, på, Workout Online på Instagram. på Instagram. precis. Det var jag faktiskt var. ett väldigt bra avsnitt så det kan jag rekommendera och jag kan rekommendera din podd överlag. Men Tack. ska vi prata lite om dig som poddare och sen så dig, men så här, kör du ens maraton? Vem är du egentligen? Varför heter du Maraton-Petra? Ja, exakt. Jag, jag sprang maraton förra året, men innan dess så var det en period på fem år då jag inte sprang maraton. Och då var det faktiskt någon som skrev till mig på Instagram att du borde börja kalla dig för halvmaraton-Petra istället. Eftersom alltså... du inte har sprungit maraton på så länge. Jag vet inte när Jan Andersson spelade en fotbollsmatch seriöst senaste gången, men skitsamma. I alla fall, nej men vad var frågan? Jag ska prata lite om mig själv. Jag berättar lite om dig förutom att vi vet att du någon gång har sprungit maraton, mm. förmodligen springer väldigt mycket och driver Maratonpodden. Mm. Vem är du i övrigt då? Ja, jag har ju drivit Maratonpodden sedan 2014 faktiskt, så nästa år blir det jubileum Är det fest då? Ja, men det kan alla gäster. Ja, alla gäster. Alla gäster. Alla på Sverige. Ni kommer att älska varandra. Alla, alla skjuter varandra. Alla som en stor härlig familj. <laughs> <laughs> ja. eh, nej men jag gillar ju att blanda gäster så det, det är ju från olika håll. I, i början var det ju bara löpare, kanske någon triatlet. Men nu på senare år så har det ju varit en jättestor mix. Jag menar, du David har ju varit med till exempel. Mm. Och han eh, löper ju inte du kan kanske, vet, Jo, men det gör han. Ju han. Äh, kanske äh, inte senaste veckorna faktiskt. Mm. Mm. Men, <laughs> nej, nej, men, jag började ju eh, som eh, journalist på Svenska Dagbladet. Det var där liksom, ja, jag började. Och det var då bloggen kom igång också som heter Maratonbloggen. Och det här är så 2009. Åh oh, för fan, kan inte mm. du hjälpa oss skriva vår? Var du ens född då, då? <laughs> jag tänkte var säga det. Var ni, ja, hur gamla var ni då? Vi behöver ju en skribent. Ja. Är du duktig på att skriva då? Det är klart. Ja, men jag har skrivit några artiklar i mitt liv. Ja. Ja. Så vi vi får se efter. vad du kan betala så får vi ja, prata men, sen. Eh, vi har... Jag, har sprit. jag har sprit i skåpet där. <laughs> ja, just det. Du får sprit. <laughs> Exakt. Ja, men sen blev det, um, maratonbloggen på Svenska Dagbladet växte sig stor. Jag sprang ju mitt första maraton då och bloggade om det. Det var det som var den stora grejen. Och jag tror också det var det som gjorde att Ja, men att läsarna blev så många för att jag var nog en av de första på en stor plattform som pratade om så här min resa från att yeah. inte ha sprungit alls till maraton. Mm. Så det var så det började. Och, nu mm. och sen bara, så sa de starta en podd. Eh, det gjorde de inte. Jag slutade på Svenska Dagbladet. Eller jag tog ett avgångsvederlag för att de skulle skära ner på personal. Och jag slutade och startade podd själv. Tull. Och driver eget företag sedan dess. Mm. Vad, vad, vad gör du i ditt företag förutom att du har podden som antar jag ändå kanske driver in lite pengar men att det kanske framförallt är en marknadsföringskanal? Ja men Det är faktiskt mest en marknadsföringskanal. Jag tjänar helt ärligt inte mycket pengar på, på podden faktiskt. Tyvärr får man säga. Jag önskar att jag gjorde det. Men jag tycker också att det är ett fantastiskt sätt att träffa människor på och nätverka. just att sitter uh, och poddar med dem. Uh, nej, men I övrigt så gör jag samarbeten i sociala medier. Mm. Uh, och uh, coachar. Mm. Jag är ju personlig tränare. Sen två år tillbaka. Och löpcoach. Ja. Så att det, det är faktiskt det som tar mest tid. Det är coachningen just nu skulle jag säga. Mm. Men det är mest löpnings, just löpningscoach? Eller är det cardio överlag? Eller är det liksom ja. vad folk behöver? Alltså så här, Kan ja. jag komma och bara, men jag vill, jag vill bygga större rumpa. Ja, då säger jag, såhär, jag vill vinna Lucia-pokalen Då skickar de kanske till, till dig, David. Nej, jag, jag skickar dem vidare till någon annan gurka. <laughs> Nej, men det är, inte riktigt, alltså det är ju, ju löpare ja. främst. Mm, som jag misstänkte. Ja. Med, jag tänker som bara tränar så, mycket men. styrka hemma, som inte vill träna på gym. Många av dem vill ju inte träna på gym. Eller jag kan fattar. inte, vill bo långt bort ifrån ett gym och mm, Just det, just det. Ja, men då ja. vet ni, kära lyssnare, vart ni kan vända er om ni vill eh, kanske lära er springa. Som jag en gång i tiden kände att jag kunde men inte längre. Kanske kontakta dig Petra, mm. vi får väl se. Ni är så välkomna. Men okej, okay, vi var lite inne på det, liksom hur du började med podden och hela liksom grejen vart du kommer ifrån och så sådär. Både professionellt och att du har sprungit maraton, att du har sprungit väldigt mycket i ditt liv. Mm. Hur började du och vad skulle du säga till folk? Så här, vad är det lättaste sättet? Eller så här, vad är det bästa sättet när man vill börja springa? Så här, vad, vad ska man tänka på? Liksom? Alltså bara börja springa. Ja, men så här, jag, vill börja, med, ja. jag vill börja med det här med löpning. Liksom. Jag ja. kanske inte vill bli världsmästare. Det är klart, inte än i alla fall. Inte en, i alla fall. Exakt. Ja. Men så här, jag vill börja springa. Ja. Nej, men då skulle jag ju säga att det som de flesta har problem med är att när man har väl bestämt sig för att jag vill springa mm. så vill man gärna att det ska gå väldigt fort. Det känner ju ni säkert igen. Man vill ha en quick fix och det ska gå fort. Men problemet är ju att kroppen, alltså konditionen ökar ju ofta snabbare än vad strukturerna i kroppen hinner bygga upp sig. Så de flesta skadar sig ganska snabbt. Utan Det som man ska göra är ju att varva gång med jogg under yep. ganska lång tid. Mycket, mycket längre tid än vad folk tror om man inte är van vid löpning sen tidigare. Om man kanske inte ens har tränat någon styrketräning. Man, man är bara helt, alltså man reser sig från soffan. Vilket ju många gör för man tänker så att ah, nu ska jag komma i form, nu ska jag springa. Så det är faktiskt det svåraste. Mm -hmm. Att just bland de jag coachar som, som är nybörjat. Men det kanske är, vi snackar fem, sex veckor. Där du varvar gång och Men Det jobb. låter ändå rätt logiskt. Jag, jag, ja. jag känner ju typ, alltså om jag springer Alltså, nu springer jag typ 15 sekunder. Men, men, men om jag springer typ några minuter. Det är på riktigt? 15 sekunder? kör jag kör, ja, ah, kör backintervaller. Liksom. Ah, okay. ah. ah, jag känner inte att jag får ont i fötterna av det. Mm, men, om jag, men om det är konstanta steg liksom i typ 20 minuter. Mm. Då, då känner jag, även fast konditionen på alla, att det är så här, oh, shit, fotleden och lite hälsena och lite sådana grejer. Alltså det, det, de hänger ju inte med Nej. lika snabbt. Nej men det är gren, alltså specifikt. Även om du kanske har tränat kondition tidigare, du kanske har cyklat mycket ja, eller exakt. någonting annat. Men just löpningen ställer ju så stora krav på, ja, men som du säger, hälsenor, fötterna bara. Alltså vi, och vi använder ju inte våra fötter speciellt mycket i vår vardag. Mm. Ofta. Inte så. Inte på det sättet nej. i alla fall. Så, att, så även ja. om vi är gjorda för det så är vi inte <laughs> kanske gjorda för det 2023 längre. Ej, nej, inte riktigt. Ja. Just, nej men, aj, nej, men det, det som sagt, det behövs mycket längre startsträcka ja. än vad man kanske tror. Bygga upp, stärka upp. Ja, ja. Men, och det är ja. väl liksom lite som i allt vi pratar om här. Börja långsamt, det handlar om progression. Du behöver inte vara i mål när du börjar. Liksom. Utan... Ja, men målet... Det är ju som styrketräning, man börjar ju med ett-två kilo sen så ökar ja, Men det, är det, jag jag menar. det. Det är exakt samma. Ja, men sen så kanske man ser på sociala medier, ah, maraton eller du vet. Alltså man, mm. Eller jag vill, ja, jag vill lyfta 100 kilo kanske. Man tänker. Ja. <laughs> det är ett bra siffra. Mm, <laughs> exakt. <ja. laughs> Nej, men, och då blir det ju svårt. För då, en vanlig fråga jag får det är, så här, hur lång tid behöver jag för att kunna springa ett maraton? Ja, i ja, men det är ju samma här, liksom. yeah. hur lång tid tar det för mig att bänka 100? Liksom? Yeah. Så, vem bryr sig? Ja, och då blir man ju kanske lite tråkig om man säger att ja, men, det kanske inte är det vi ska börja med. Du kanske ska springa ett millopp till att börja med eller mm. fem kilometer. Det, är så här, det vill kanske inte alla höra. Men, mm. men samtidigt är vissa mer byggda och har, alltså så här, jag började springa när jag var typ 14-13. Mm. Alltså, jag, jag tränade då, vi träffades ju när vi körde karate. Mm. Så jag var liksom tränad liten kille liksom. Och jag tänkte så, här, men det här med löpning det måste ju vara en bra grej att börja med för att då kommer jag bygga min kondition. Mm. Och jag kommer liksom slå ner alla den där sen på så, Jag var inte den här soffpotatisen som du pratade om. Nej. Äh, så, du hade så, en liksom, träningsbakgrund. Ja, men ja. fortfarande så är det helt annan grej. Uh, och, och du vill inte ens veta hur det där såg ut. Jag sprang med Converse och bara liksom oh, herregud. köttade. Gud, jag, det, oh, jag har sett folk springa med Converse. Bra att du kanske var ung och hade lite bra läkkött där på ah, men jag, skulle, jag skulle ändå vilja säga att eh, jag har lite grejer kvar som sitter i och ja, så här. Det kan vara från det, kan vara från karaten, ingen vet. Men... Han sprang med kedja också. <laughs> Rocky. <laughs> exakt, exakt. Nej men Aha, ja. förstår du var, vart jag vill mm. komma till? Det, är så här, det kommer såklart bero på, någon kanske kommer kunna ta sig till ett maratonlopp väldigt snabbt, ja. så alltså, vi pratar halvår, år, ja. om man har liksom en predisposition, eller vad är det heter på svenska? Ja men eh... mm. Yeah. Bättre förutsättningar exactly. bara. Och du kanske har, många har ju ett naturligt bra löpsteg. Eller ett löpsteg som, som inte är så skadebenäget. Mm. De kanske inte behöver träna så mycket styrketräning för att mm. deras löpsteg, de, som det är så bra, det är så fördelaktigt för dem att de kan göra det. Problemet är ju sen när man börjar jämföra sig med andra och så glömmer man bort att alla är unika och yeah. ja, vi kan inte jämföra oss. För vissa tar det några veckor, för andra tar det År, liksom. Nej men det är som i, på i gymmet, det mm. finns ju sådana naturals bara som mm. kommer in och bara, som folk brukar säga, lukta på vikten och gains. Det är <laughs> väl är, samma ja. sak lite grann där. Att, att de får mycket gratis, de som på något sätt, ja men som du säger, steget. Det är genetiskt. Mm. Det är genetik. Ja, det och, och, måste det ju vara. Liksom, ja. ja men jag håller med dig. Och man, alltså jag är ju, varit jätteirriterad på. Det, det kan ju vara någon så här som man känner som har börjat springa. Ja, mm. oh, jag har sett att du springer, jag ska börja. Ja, oh, så är de så här fem minuter snabbare på milen än mig liksom efter någon vecka. Så här. Mm. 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 Nej, men det är genetik. Men, <laughs> men så är det. Vissa, har ju, <laughs> ja. alltså, vissa är ju mer atletiskt byggda överlag. Så det. Mm. Mm. Och det, och sen så kanske man är mer smart på matte eller något annat. Alltså, det, det, genetiken går åt olika håll, men jag menar bara att... Säger du att de både är snabbare, starkare och bättre på matte? Ja, men det jag... brukar man inte vara. <laughs> Nej, exakt. <laughs> exakt, exakt. Där räcker matten. Exakt. Man kan faktiskt vara duktig på allt. Man kan, man ah, kan. Ah, jo, kan man <laughs> Både ja och nej. Men, men, men det jag menar är bara att, så här, alltså, ja du är inne på något intressant, att jämföra sig med andra. Att det är så här, oftast jämför man sig också med andra där man är dålig. Man jämför ju inte sig där man är bra. Nej, och det är just så här, ja, löpning råkar vara en folksport, en av våra största, kanske till och med. Ja. Eh, och, och det är många som håller på med löpning och det är inte alla. Det är som, tar, tar sång, liksom. hur många är bra, mm. Idol-auditionen rullar ju på TV nu. Det är ju verkligen inte alla som är bra på att sjunga. Men man stör sig inte lika mycket på det. Liksom. Ja, han är mycket bättre än jag på att sjunga. Ja, det kanske man gör om man håller på med sång. Mm. Men jag menar, det är så många som håller på med löpning idag ja. och det är så himla meningslöst att jämföra sig. Jag önskar verkligen att fler kunde fatta det. Eh, mm. Men jag trillar ju dit själv. Eh, också. Mm, så men jag är... så tror jag att man får hitta ja, det man är det. bra på. Man får hitta det man är bra på också ja. lite grann. Alltså det är så här, så, någon bara, jag är inte bra på något. Nej, men, nej, men jag menar bara att så här, jag, jag till exempel, jag gillar ju inte att löpa länge. Nej. Jag tycker det är tråkigt. Alltså personligen tycker jag att det är tråkigt, men jag tycker om korta, snabba. Explosiva grejer tycker jag är kul. Och. Och då, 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 sånt tycker jag är kul. Och där kan jag börja jämföra mig. Sen så mm. fick jag lite vatten över huvudet när jag var på Abloy vad springer du sen bolt på 100 meter? Hur <laughs> <laughs> sen, sen svårt ska det vara? Ja, hur ja, svårt det. ska det vara? Ja, och, och sen, sen var det ja. bara så såhär, oj oh, jävlar. Det här, ja, han är ju Ja, men inte bara snabb. Han är, byggd annorlunda. Liksom. Mm. Det, det är inte mänskligt. Liksom. Det... Så har han ju världsrekordet också. Ja, men det är ändå så, här, det här är ju helt sjukt. <laughs> ja. liksom, så jag kan inte jämföra mig. Alltså, det går ju inte. Det är, det är så här, jag tror han springer snabbare med mig alltså. <laughs> Ja <laughs> Nej, men det blir det hade ju fel. varit kul. Kan jag få tävla mot dig baklänges? Men där kan jag ändå känna att styrketräningen, för jag har ju börjat styrketräna mer att jag tycker att det, det stressar inte mig lika mycket för att just, det är inte lika mätbart. Alltså, visst, man kan kolla på vikter, vad tar du i marklyft och sådär, men det är ju sällan man bara håller på med marklyft. Eller, ja, exactly. alltså, men i löpning blir det ju så tydligt, det här, yep. om man har en klocka så ser man var tiden är. Så att, Springer på milen? Ja, ja nej men, så här, ja. Ja, så därför, men det hade varit så på styrketräning om du höll på med typ så här bänkpress? Ja, Kanske. Alltså om olympiska lyft. Ah, exakt. Ah. Mm. Exakt. Men, men, exakt. men styrketräning överlag handlar ja. inte om såhär, reppar, för, för det är kontextuellt allting. Det är så här, ah, jag tog så här mycket vikt, okej okay, men hur många reps? Ja. Och du gjorde såhär, ja. Ja, ja såklart, och det är massa ja. olika övningar. Ja. Och då blir det ja. svårt att så här, äh, jämföra allting. Men, men psykologiskt så tycker jag att det är någonting som bara liksom skaver igen när jag springer där ute, jag springer i Hagaparken här mm. i Solna. Och så är det någon som springer om mig. Ja. Alltså det är ju det bara så här, men finns det, kan man skjuta den här personen? Vad hur, hur? <laughs> <laughs> händer i dig då? Vill Nej, men jag, vet, jag, jag, jag vet inte riktigt vad som händer, men jag är mm. bara så här, för oftast springer någon om mig i de här lägena när jag är helt slut. Liksom, och så är det någon som bara liksom traskar så här lätt. Nätta steg. Ja, men exakt. Jag ja. Här, men alltså, men det var, du vet att det var därför jag köpte min cykel? Ja. Ja. Jag, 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 cyklade, jag, köpt, jag var jättenöjd över min elcykel som mm. jag hade köpt för jag, Den var snygg. Fyra år sedan, det var skitsnygg och så här, skitnice och, så här. Och, sen så, och jag kände mig jättesnabb. Mm. Och sen kom en sån här jävel med en sån här <laughs> racercykel. Alltså, alltså det var förnedrande. Ja. Det var förnedrande, mm. du förstår inte. Han, och han åkte om mig snabbt. Mm. Jag tror ändå att jag cyklade rätt snabbt med min elcykel. liksom det var nedförsbacke, ja. högsta växel och du vet så här. Mm. Och han bara... Psh, och jag var så här, och försökte jaga honom. Och jag bara, men det är fel på min cykel. Ja. Så jag gick och köpte en racercykel efter ja. det. Ja, jag blir så kränkt. Jag blir kränkt när någon springer om mig, när någon cyklar om mig såklart. Ja. Och det är som att det är någon annan psykologi som händer. Mm. Det, det bara så, det bara, man kan verkligen ta på det. Så att mm. den här personen är snabbare. Men ja. det är precis som att man inte ska på gymmet liksom, kolla vilka handlar mm. den som tränar bredvid dig tar. Varför ska du göra det? Det är bara onödigt. Liksom. Ja. Nej, men vi, jag och min kompis som jag springer väldigt mycket med, vi tänkte faktiskt ett tag att vi skulle trycka upp en tröja. Där det står, jag är ute på ett lugnt pass. Men det är faktiskt bra. Eller så här, jag springer lätt i stans eller sånt där. Bara så att folk eh, fattar liksom att de ska inte vara så jäkla nöjda att de springer förbi oss. För att vi mm. är ute på ett lugnt pass. Ja. Vi har ett syfte med det här passet. Liksom. Så vi, vi låter oss inte dras med. Så, här. Det så att man mår lite bättre när de vet. Exakt. Så att vi, jag har inte riktigt men kommit skottar skott där. Det är ja, ego. Liksom. Ja, jag, ja, alltså, ja. jag, jag, jag har no mercy. Jag åker en tant på 60-70 år förbi mig, jag kör snabbt förbi henne. Mm. Bara för att markera. Liksom. Jag är snabbare än dig. Jag hade en ja. liten battle med någon gubbe på en elcykel häromdagen. Nej, men jag cyklar också i kapp med såna här elmoppar och de här. Jag tror inte att du är snabb. Det är... Ni får bra vardagsmotion i alla fall. Jag är helt det. slut när jag ska ett ställe. Jag, helt... jag har gjort ett PR-pass. <laughs> ja, men, men hur gör du då om någon springer ikapp dig utan den där tröjan? <laughs> hade det varit förr, så här, typ innan jag fick barn och kanske lite efter det, så hade jag ju 100% sprungit i kapp tror jag. Jag försökt i alla fall. Och så springer den andra lite i kapp. Så, Ja, jag springer ikapp. Och, och sen, för det har jag varit med om några gånger, att så här, ja, men när, jag var, när jag höll på och springa och var lite snabbare, då, då var det en, oftast en man som sprang förbi. Och sen så sprang jag förbi honom då. Mm. Och, då sprang han, och sen blev det som en liten jakt. Sen kunde han stanna en bit längre fram och stretcha. Mm. Eh, så. Och då visste man att så här, han var skittrött. Mm. Och då var man lite nöjd och Förbi. Men, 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 men alltså, om ni inte ska till samma håll då? Springer äh, ni dit ändå? Jag, men idag är det så här, ja, där sprang den förbi och ja. Alltså. Nej, du har kommit längre liksom, Ja, men jag känner det. Så, jag har inte kommit längre. Lite långt. äldre, lite, lite mer mätt och känner att jag har gjort massa grejer. Jag behöver inte bevisa, jag behöver inte dra min baksida här för att liksom, bevisa för den här personen att jag är snabb. Liksom. Men jag är ung, dum, vidkränkt man och jag kommer springa om de som springer Då om ska mig. ska du göra det. Så. Ja, nej men, jag vill bara säga faktiskt innan vi går vidare till nästa grej att det, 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 varför det är dumt, det är för att så här, började jag på samma, har jag samma runda, började, började på samma ställe, har Ja. Samma program, har jag samma runda. Har jag, alltså jag har ingenting Nej. samma med den där Nej. personen som springer om mig. Så varför ska jag bry mig? Men jag bryr mig. Jag vet inte. Jag bryr mig mer ute när jag springer. Det blir det en slags liksom markering att du inte är lika bra då? Om någon jag vet förbi. inte vad det är, men jag är kränkt. Mm. Ja. Men du pratade Man prestation, ego. exakt. Du pratade lite prestation här och jag tänkte mm. hoppa in på något kanske lite känsligt ämne. Som handlar om att så här, vi hade lite diskussion innan vi kickade igång den här podden. att man kan ibland börja av fel anledningar och man kan börja springa, inte för att man vill bli bättre på att springa, utan kanske mm. för att man vill gå ner i vikt eller mm. liksom tona. Bli, tona kroppen, bli smalare. Ja. Har du stött på det liksom och vad är dina, vad, vad, ska vi gå in och djupdyka i det ämnet? Ja, nej men jag, är, ja men delvis av egen erfarenhet, men också vad jag ser andra göra så, ja men det här med att, ja men förut hade jag ätstörningar, men nu har jag börjat springa och nu är jag frisk. Ser jag ju ibland. Mm. Och då tänker jag lite red så. Red okay, Ja, men det är lite red flag för mm. mig. För att, om du behöver löpningen i ditt liv för att bli frisk, då är ju frågan hur frisk är du egentligen? Mm. Anledningen till att jag undrar det, det är ju för att jag går till mig själv. För att jag själv tyckte att så här, ja, men, när jag hade ätstörningar så var träningen ett sätt att kontrollera mig själv, alltså min, min vikt, mitt utseende. Och därför så blir jag alltid lite fundersam när någon, så ofta går varför in, springer du? Ja, att de går in, det är ju inte ofta att de är ute och mår bra-springer heller, utan det kan ju vara prestationslöpning. Mm. Och, du, och jag vet ju hur mycket energi som krävs för att hålla på med det. Och då, Ja, så då är ju frågan, är de friska egentligen eller maskeras sjukdomen av det här som de gör nu? Eller ska man bara säga så här, ja men vad bra att du ändå äter mer idag då? Alltså jag, jag vill ju inte döma heller. Nej, den är tuff. Den är tuff. Hur var det för dig då? Eh, nej, men jag höll ju, ja. Alltså så rent praktiskt, var det praktisk, ja. vara liksom så här, nu har jag ätit för mycket så då måste jag ut och springa? Nej, aldrig så. Utan mer bara så här att jag kände att jag måste jag måste träna. Eh, ja. men, men är det för att få äta då? Nej, alltså, det var inte så kopplat faktiskt till... Eller det, jo, det var någon slags kompensationsbeteende För kanske när jag tänker ah, för Det brukar oftast vara en bestraffning. Liksom, att springa ja. för att få äta eller springa för att man mm. har ätit. Ja, vi kanske kan ha triggervarningar. Det kanske nu har. Ni kanske ja, kan ja, med det. Ja, ja. Nej, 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 men det står på beskrivningen. Nej, men inför... Eh, nej, men, om jag till exempel visste att så här, ja, men, ikväll ska jag på en middag. Men då kanske jag kände att men då måste jag träna extra mycket på dagen. Ja, Klassiskt ja. kompensationsbeteende ja, ja. ju. Och det är ju därför jag blir alltid lite så. Lite tveksam, lite fundersam när jag ser någon som har blivit frisk mm. genom att börja springa mycket. Det liksom grundar sig inte i springandet tänker jag. Nej exakt. Nej, det är ju det jag oftast tänker. har ju man ju inte ätstörningar för att man inte springer. Oftast har man ju ätstörningar för kanske någon självkänsla eller något liknande. Ja. Det, det brukar oftast kopplas till psykologiskt. Mm. Men, men framförallt Exakt. det här när är man på riktigt frisk om man har haft eller har ätstörningar. Alltså, det är klart att man kan bli frisk och friskare men det, jag tror att man måste ha respekt för att det här är någonting. Det kanske alltid är så att man får vissa triggers mm. av saker det. och ting. Jag tror att det är jättevanligt. Um, och, och hur, hur känner du när du nu hör folk som du, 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 kan liksom, du kanske kan bli triggad av att Folk så ja ah, men nu beter de sig där Kan det vara störning eller inte? Mm. Känner du så? Mm. Ja men jag kan, förr hade jag ju, alltså jag, jag kan bli triggad. Men idag så har jag ju, alltså, min hjärna förstår ändå att det här, det här är inte en bra väg att gå. Jag kommer inte att trilla dit. Men hade det varit tidigare, då hade jag ju påverkats, 100%. Mm. Mm. Ja, det kanske var en lite ledande fråga men, ja. men um, det, det, det är lite så här, jag kan, det kanske inte handlar så mycket heller om att du ska bli triggad men så här, mm. jag tänker så här, att du kan se saker som folk inte ser, alltså, som jag kanske inte ser att ja, men den där personen började, har de här mm. tendenserna och uh, mönster, ja. du ser ett mönster kanske och, och liksom jag vet inte, får du inte en urge att så här, men sluta snälla? Jo, kan du? jo, jag vet ju att vi <laughs> liksom, går det? igång på grejer i den här podden. Och liksom så här, ja. Jag känner ju samma sak. Men det, det som är svårt är ju att ja. det är så himla känsligt. Och jag kan säkert tänka mig att så här, är du anhörig till någon som har haft en svår ätstörning. Sen har mm. den personen börjat träna som en galning. Och ser, kanske går upp i vikt, lägger på sig muskler. Ser frisk ut. Då mm. kanske du tycker att det är skönt. Mm. Men samtidigt som förrätt är så, så blir ju jag liksom så här, ja men jag tänker att, mm, Både ja och nej. Har man bytt du, ut någonting mot något annat? Ja, precis. Det ja. är ett besatt beteende. Ja. Men, men Jag så tycker det är svårt, för samtidigt så vill jag ju inte som kasta folk under bussen som eh, som, som, tycker, som kanske på allvar känner att de har blivit friska. Jag tror att det vi gör på podden här, vi, vi lyfter upp våra grejer och vi tvingar ingen att lyssna på oss. Mm. Så att det, är, det är valfritt att lyssna om man vill. Men jag tror att den här grejen att gå fram till någon och säga vad den ska göra, det kan vara farligt. För, att ja, det, ja. för då blir det så här, vi vet ja, inte vart i resan den här personen är. Och personen kanske inte har frågat om hjälp. Och, så, och då blir det så här, mitt sätt blir ju att så här, jag tar upp det här på min kanal. Och, och ni som vill lyssna och höra om de här grejerna är jättevälkomna. Och då blir jättemånga så, ah ”fan du hjälp mig” och bla bla. Och de som inte gillar det, ah, men de kommer inte heller lyssna på de grejerna. För de är inte där ändå. Eh, så, så jag tror bara att så här, det farliga blir ju när man själv går, går fram till någon och bara, ”du, du verkar inte frisk”. Mm. Eh, nej, Det, är ju, det, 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 ju det här, kommer inte nej, så det gör bra. Man inte. Men man, så, man kan ju fråga, ”hur mår du?” Och bry, verka, mm. kanske bry sig om svaret också. Men, men, men folk som har ätstörningar är, är jävligt duktiga ja. manipulatörer. Jajamän. Och jävligt duktiga på att så här, rationalisera vad de gör och ja. varför de gör det. Ja, jag vet. Så att det, det är supersvårt. Alltså, de kan vara helt omöjliga att nå om mm. de är i, i fel fas. Och de har ju kontroll. Ja, absolut. Men, men, men sen har vi ju det här health in every size grejen. Liksom. Vissa mm. kanske är väldigt smala och faktiskt friska. Jag vet inte, sen kanske man ändå kan vara så här, men hur kommer det sig att du är så här smal eller att du har de här beteendena? Eller det, det kan ändå vara saker som kan trigga mig som inte själv har varit liksom, ätstörd, men då kan jag vara öppen med och säga att säga min fru har haft det. Men jag tänker på den här diskussionen kring, som jag tror det var bloggbevakning hade uppe i, på Instagram, om just det här med hur en del influencers väljer att posta bilder på sig själv. Mm. Eh, och då kom det upp det här, men, men jag är ju naturligt smal. Och det, det kan man ju absolut vara, men det som diskussionen handlade om, det är ju vilka vinklar väljer du att posta på dig själv? Mm. Eh, väljer du att visa dina utstickande revben, höftben, eller är du bara en, en vanlig människa rakt upp och ner? Det, de flesta kan ju se skillnaden där. Mm. Och, jag tycker det är intressant som fan. Ja. Och, och... Och jag tror att man vet precis vad man gör många gånger. Men samtidigt så vet jag ju också att så här, där jag tycker att det börjar bli fel, det är när man har problem och inte pratar om det. Mm. Och spelar på, och, och, och liksom ändå lägger upp saker. Mm. Och inte, inte är öppen med att så här, hörni jag ser ut så här för att jag har faktiskt problem. Och jag mår inte bra. Alltså det jag inte gillar, det är, det är, man behöver ju inte säga det heller. Men man behöver inte heller bara visa en sida av myntet. Kolla min fantastiska värld jag lever i. Kolla hur bra jag mår. Och kolla, och idag har vi haft det här, och mitt liv är så fantastiskt. Och livet leker på stranden. Och för det är så här: du är ju en influencer. Alltså jag hatar ju ordet. Men om man, om man tänker på ordet influencer egentligen. Du influerar ju folk. Ja. Du är ju mer eller mindre en förebild och för många unga. Jag kan tänka så här: jag skiter lite grann i folk som är så här: äldre och följer Bly. Men om man tar typ en 15-årig flicka. Ja. Där blir det lite så här ska den här 13-15-åriga flickan ta ansvar? Ja, man kan argumentera för föräldrarna, men, men du vet, det är så svårt. Man kan inte hålla på för länge. Men jag Nej. menar bara, att så här, varför inte bara visa en ärlig bild och vara en frisk ja. fläkt? Ja. Varför inte bara, säga, bara visa så här: men hörni, livet är inte så här, För att man visar ju en falsk värld. Många mår ju skit av vad ja. de tror att de inte har i sitt liv. För de kollar ju på de här Alltså jag vill inte vara sån, men jag har varit på influencerfester och ibland ja. kollar jag på alla och bara Det här är Sveriges förebilder. De ju <the> skit. Vad ser du för någonting? <laughs> ja, men alltså det är ju såhär... Fasader? Det är fasader rakt igenom. Det är så här, vad är det här för något? Alltså, hälften går på droger, hälften gör det här. Alltså, blir... Det är intressant att höra för det här tror jag inte folk förstår. Nej, jag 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 vill typ bara säga, är kom... bara här, det här är Sveriges förebilder? Alltså, det är så här, jag, jag, blir bara, jag blir bara så här, alltså fan. Ja. Na, ni mår bättre än dem. Mm. Det är det jag vill säga. Och, och jag pratar inte såklart för alla, det finns jätteduktiga där ute, många som inspirerar, jätteduktiga och så. Men, men jag blir bara såhär, det är fasader. Det är jättemycket fasader. Och då blir det så här: är det fel eller rätt att visa en bild på sig när man är naturligt smal? Jag, jag vet inte om det är där skon klämmer. Det är snarare falskheten. Ja, nej, men det är ju det som återigen, tillbaka till liksom hur, vad är det för material du väljer att posta? Väljer du att posta en bild där du står utan att posera, utan bara så här, här är jag. Jag, existerar. jag har sprungit, mm. eller vad jag nu har gjort. Eller visar man en bild där man på något sätt försöker mm. framhäva någonting på sig mm. själv. Så. Mm. Det är ju faktiskt jättestor skillnad. Och det är ju det som hela diskussionen har handlat om. Sen har det ju varit många då som känner sig kränkta för att de är naturligt smala och tycker att de har blivit kastade under bussen. Men jag håller inte med. Det är, det är, det är inte jag, det jag, det handlar om. Jag, jag, jag tror inte det är så svårt att vara äkta. Nej. Jag, jag tror inte det är så, alltså, när jag lägger upp en bild när jag är i Fad. Då säger jag klart och tydligt, jag kan inte gå under den här fettprocenten för då kommer jag att må dåligt. Mm. Går jag under det här då kommer jag må dåligt, då kommer jag offra det här. Alltså mm. jag är ändå tydlig med det. Och så här kan jag se ut och då kommer det se ut så här Alltså jag är bara väldigt tydlig. För jag, kan, jag, kan, jag, kan vet, jag, jag vet om att om jag lägger upp någonting ut och bara lämnar saker, mm. då vet jag att folk kommer börja fundera och jag ser ut så här och folk kommer börja jämföra sig med mig och så vidare. Idag la jag upp, eller jag, la upp, jag repostade för sjuttonde gången, om what I eat in a day. Jag tänkte precis säga det. Ja Och, och ja. det är samma sak där. Det är liksom så här det är en fasad mm. av en fantasivärld. Och jag tror att influencers som gör sådana här grejer, oavsett om det är en vinkel, what ate and a day, eller hur de ser ut, eller hur lyckliga de är, eller hur bra de mår efter en löprunda, mm. eller whatever, är de vet att de lämnar information. Mm. Om det nu är så. Mm. Liksom. Nej, men jag håller med och, som, och du inledde ju den här What I eat in a day med en formcheck ja, framför exakt, spegeln. Exakt. Då tänker man så här, oh, okej okay, så här måste jag äta ja, och för, och att för att få ha hans magrutor. Ja, ja, alltså, men det, mycket, det finns så mycket, ursäkta, men det finns så mycket skit där ute. Alltså. Så det, det, det gäller att... Men det förekommer ändå fortfarande, lite tillbaka till den här ursprungsfrågan, att många börjar kanske just med löpning eller mm. cardio så. Ja. Eller träning överlag. För att det är utseendemål snarare än kanske prestationsorienterade mål. Och även om man Eller viktnedgång mål. kan det ju ja, vara. Viktnedgång, ah, exakt, ah. Exakt. Mm, ja, exakt. Precis, det är lite mer on point faktiskt. För det kan också vara så att man lindar in det i att man vill prestera. Och den är ju tuff ja. tycker jag, att separera lite grann. För jag vill ju bli snabbare, men i mitt huvud tänker jag att det betyder att jag kommer väga mindre på vågen. Ja, men jag, jag har faktiskt haft en del sådana diskussioner med några som, som har velat, alltså, som ansökt om att bli coachad av mig och så har man liksom läst mellan raderna att eh, jag vill gå ner i vikt mm. också. Och jag jobbar ju inte med kost, jag, jag liksom har inga kostprogram då. Men jag har ändå frågat så här, okej, okay, men du förväntar dig alltså att du ska gå ner i vikt eh, mm. med mitt program? Då tror jag inte jag kan hjälpa. Alltså, det, jag kan inte ha en klient med det målet. Jag jobbar inte med de målen. Jag vill, liksom, vill du klara det här loppet så kan jag hjälpa dig. Eller den här distansen. Yeah. Men man märker att det är en önskan hos många. Och, och, och jag vill bara understryka att det är inte fel att ha viktminskningsmål Nej. eller viktuppgång eller vad Absolut. man nu skulle vilja ha. Och det kan vara kopplat till att ja, men jag behöver faktiskt gå ner i vikt för att vara en mer vad heter det, konkurrenskraftig löpare eller vad det nu kan vara. Om man nu har sådana på riktigt sådana prestationsmål. Jag kommer från karate, det är viktklasser. Mm. Det, är liksom, det finns aspekter, det finns case där det liksom, vikt är en grej. Mm. Men jag tycker det är jättebra att du är tydlig. Att så här, men, alltså, jag kommer inte hjälpa dig med kosten och mm. därför kan jag inte ta ansvar för att du ska gå ner i vikt. Det kan, det, alltså, det kan ingen ändå ta ansvar för. Men, <laughs> men, ja, men jag tror som det du sa, ja. där, jag tror att många tänker liksom, att ah, om jag börjar springa mer nu, då, mm. då, och så... Äter, äter de samma mm. som tidigare då kommer jag gå ner i vikt. Det mm. kan vara en effekt. Kan, eller ja, inte, men jag, här, jag ja. kan ju inte garantera. Men jag som, eller så blir du hungrigare. Ja, men ja, det, jag är så, exakt. ja exakt, exakt. Man blir hungrigare. Men, men det du var inne på där, jag håller med dig. Det, det är nog ett dolt mål för många. Mm. Även om man kanske tänker att ah, men jag ska träna inför maran här. Mm. Det är så här fasader? Ja, ja lite. Ja. Nej, men jag ha? köper det. Jag köper det till 100%. Många maskerar vad de gör. Och, och, och det har inte bara med vill ha Nej. Många tränar för att straffa eller för att få äta eller för att få förtjäna maten eller för att de har ätit eller whatever. Jag hade en gäst i podden, det avsnittet har jag inte släppt sen. Men då sa jag, du måste svara på den här frågan. Du måste säga ett av de här två alternativen. Tränar du för att se bra ut eller för att må bra? Mm. Du måste svara. Gästen tyckte det var jättejobbigt. Men till slut så kom du ju så för att se bra ut. Mm. Men, men, och man vi, måste välja. Ja, men, och, och jag köper det, för att det, det behöver inte vara sämre än det andra. Men nej, ibland kan det, det vara bra att man står för varför man tränar. Ja, men att det är klart för en själv i ens egna huvud. För mm. att jag tror att det är många gånger att det inte är det. Att man mm. liksom lever lite i en liten... så här, att, att det är lite så här, uh, Man ser inte klart. Nej. Ja, men samtidigt så kan jag tycka att den frågan är lite du vet, så här... Uh, om det är så enkelt att det finns en person som är så besatt av sin kropp och tränar så tydligt 100% för det. Men jag tror att om du hade frågat mig den frågan, mm. då hade säkert mitt svar varit så här: ja men för 10 år sedan så var det 100% för att se bra ut. Mm. Och sen har den procenten minskat mm. mer och mer och mer. Hälsan har börjat värderas mer. Men om du hade blivit fulare och fulare för varje pass, vad hade du gjort då? Ja, ja men exakt. Eller ja. ja, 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 jag jag du förstår vad jag menar. Ja, jag förstår. Ja, men, ja. men jag tror inte det är hundra eller noll. Nej, nej såklart. Ja, och, det ena ger det andra. Ja, ja exakt. Ja, och men, och, och ja. om du ser bra ut kanske du mår bättre. Ja. Så, så, så för mig är det såhär. Om du skulle fråga mig den frågan för mm. tio år sedan då skulle det vara hundra procent för att se bra ut. Jag sket fullständigt Allt handlar om hur bränner jag fett, hur bygger jag muskler ja. och hur ser jag bra ut i tävling och posering och du vet. Ja, men men, men om, du, om, vi säger nu, om du tränar som du gör nu ja. och plötsligt så märker du så här. Ja men shit. Jag är Ser inte lika deffad ut som jag, eller vad det nu är. Ah. Alltså magen, ah. någonting. Ah. Men, men det, där är Hade jag... du agerat på det? Ja ah, men där är jag ju faktiskt ah. just nu. Okay. Och, jag, ah. och jag tränar ju faktiskt och går upp i vikt just nu. Och ah. ser inte ut som jag vill se ut. Men jag gör det för att det är bra för min prestation. Och för mina, okay. och för mina långsiktiga mål. Och för att jag vill känna mig starkare och sådana grejer. Ah. Så, så, så det gör jag faktiskt så. Men samtidigt vet jag också att om jag gör så så kommer jag sen se bättre ut. Exakt. Ja, ja, men, så de hör ja, ihop. Ja. Så jag skulle ja. säga att det är inte det ena eller det andra. Det är, du, två, på resa. Ja, det, det är liksom två sidor av samma mynt mm. skulle jag säga. Men det är väl lite, det är väl lite speciellt ändå. Alltså om man ska prata om löpning kontra styrketräning. Att jag, jag fattar ju att du bygger mus muskelmassa eh, och, och sen så kanske du behöver, ja. behöver offra lite utseende. Ja, exakt, på den på, under en period. För ja. att du vet att sen så, så ja. kommer du att göra någonting för att eh, kanske Få bort lite fett, vad vet jag. Ah. Eh, men det är ju lite annorlunda för löpare. Där har man ju inte den, eh, alltså någon slags bulkperiod och def eller vad det nu heter. Alltså, men borde man inte ha det? Ja, det är ju en väldigt bra fråga. Mm, det, man kanske inte ska vara så tung när man springer ändå. Nej, men, men där, off season. Jo, ja, nej, men jag är ju förespråkare för att, alltså jag, jag tycker att man ska periodisera sin löpträning. Det tycker jag absolut. Mm. Och kanske inte släppa den helt för då kan det bli en skaderisk sen. Men i alla fall att man kanske tar bort lite. Om man nu är en sån som kör mycket intervaller och snabba pass. Att man kanske skippar det under några månader. Typ på hösten, vintern. Kör lite lugnare pass. Längre pass. Bygger tålighet. Kör lite mer styrka. Och sen när våren kommer så ja, man trappar man upp löpningen. Och, och kanske kör en annan typ av styrketräning. Lite mer explosivt eller, ja. och sådär. Det tycker jag, men det blir ju för komplicerat. För, och det är många som springer, är ju inte ens på gymmet. Så... Mm, De identifierar sig med den där tightklädda ja. löparen där ute. Kanske gör lite tåhävningar. Sådär. Ah, och många elitlöpare säger, ah, jag vet inte riktigt styrketräning. Ah. nej uh, köper inte riktigt det. Nej. Men det får oss att ah. komma in på vår... Exakt, vi äh. smög in i den där frågan mm. som faktiskt är jätteviktig. Som löpare, varför behöver man egentligen styrketräna och vad ska man styrketräna? Vi bara går in i den och det är inte så här att du ska svara på ett uttömmande sätt här exakt hur vi ska göra men men vad ja jag köper ju det att man behöver komplettera alla idrotter behöver kompletteras med styrketräning muskler är aldrig fel. Nej. Men och, de som får det springa tänker jag. Ja men precis det är de mm. som får musk eller liksom lederna och, och, och böjas och. och kanske kompenserar för om du har ett rörelsemönster, ett löpsteg som inte är supereffektivt, om man mm. ska säga, så kan det ändå muskelmassan, eller musklerna, kan kompensera för det. Men eh, just skaderisken påverkas ju inte så mycket av styrketräning, men däremot tåligheten för, ja men när du, för det är just det här när man ökar distansen och när man ökar tempot, mm. det är där du kan få problem om du inte har Starka leder. Starka, exakt. Nej, men alltså, och, och, och det där tror jag man måste vara väldigt tydlig med. att så här, Styrketräning stärker dina ben, leder, mm. senor, alltså muskler mm. Mm. överlag. Och du, du blir en mer tålig person. Mm. Um, och um, det kommer bara hjälpa din löpning. Mm. Så, så tänker jag. Men, men, men samtidigt kan det väl vara så att folk är så här, det, det är lite teams. Det är lite så här, antingen är man en löpare eller så är man en styrketränare. Ja men precis, det är lite så gå över till the dark side. Uh, och <laughs> <laughs> men, och sen, men jag märker också faktiskt en, en trend eftersom ja, men många av mina följare är ju ja, men 40 plus, en del 50 plus mm. kvinnor att de faktiskt märker att när de drar ner på sin löpträning och styrketränar mer så blir de bättre i löpningen. Även om inte det var målet från början. Vi pratade om det här med liksom utseende utseendemål. Yep. Men de kanske inte har alltså haft det som mål. De har bara testat sen att ah, men jag springer ett milop, Oj, shit, jag kapade några minuter här på mitt pers. Mm. Utan att de ens tänkte på det. Så att jag tror ändå att det är en trend att fler och fler känner att ah, men styrketräningen ger ju faktiskt någonting. Mm. Ja men jag tror att man, det, det är ju tveeggat på så sätt att man måste alltså, släppa den här instant gratification grejen. Mm. Att här, men nu ska jag springa för att bli snabbare. Och jag, jag tror ändå att börjar du från noll, om du vill börja springa så tycker jag inte att man ska börja med styrketräning utan att man ska börja springa och sen kan man komplettera med styrketräning. Alltså rent så här praktiskt. Mm. Men jag tycker också att Alltså även när det börjar bli dags att lägga in lite styrketräning och varva lite som du säger, periodisera och sådana saker. Mm. Det blir ju en sån period då när jag ska, nu ska jag styrketräna lite mer. Det blir mm. ju liksom så här att du går på något sätt bort från kärnan mm. och då måste man ha väldigt mycket tålamod och väldigt mycket så här, ja men det här gör jag för att sen ska jag testa mitt pers igen mm. om Exakt. en, två, tre månader och det blir bara så här, jag tror inte många pallar med det Nej. och det börjar bli för seriöst då. Och det är så här, men det var ju inte det jag ville, jag ville bara ut och springa lite. Ja, och sen kanske man har sin klubb eller sin grupp som man springer med. Vi kör intervaller varje tisdag och man gör det året runt. Och det blir lite same same hela tiden. Och man utvecklas inte så mycket kanske. Och så så att jag tycker ju att periodisering är super. Men sen så ska man ju också klara av att göra det. Och det är ju en annan mm. men Många har ju väldigt tydliga vanor med att jag springer långpass på lördagar och sen så gör jag det här på tisdagar. Jag följer väldigt... inga program liksom. Nej, så har jag, men, alltid, gjort. Ja, jag har alltid gjort. Jag har sprungit med den här gruppen, jag har sprungit med min granne. Ja. Alltså, och då är det ju väldigt, då, då ska ju de då känna att de blir motiverade av att träna på ett annat sätt. Nej, de eh, måste eh, hitta lite tydligare mål. Ja, men ja. samma gäller för mig och min styrketräning. Mm. Och så har det faktiskt också varit med min karate tidigare. Att så, här, så har vi alltid gjort. Mm. Och på tisdagar är det det här passet och då kör vi fighting och då är det det här. Och på torsdagar liksom slå på säck. Och, alltså det, det blir ju någon rutingrej. Mm. Det kan vara lite hälsosamt att bara liksom gå ifrån det. Jag har börjat märka nu, fan jag kanske ska trappa ner på styrketräningar en period. och bara Nu tar jag en period där jag liksom ökar min cardio. För att det mm. blir ett roligare att byta lite. För att, alltså jag tröttnar ju på saker och ibland går det bara av rutin. Mm. Så, så jag tänker, Alltså, jag tror att vi måste disclaima bara att vi menar inte att man slutar helt med styrketräning eller slutar helt med konditionsträning. Nej. Det, nej, det, nej, nej, man nej. kanske går från att träna fem styrkepass i veckan till att det är två-tre. Man kanske går från att springa fem gånger i veckan till att kanske springa två gånger och fokusera på att underhålla det ena kanske lite och, och stärka sig. Så, så tänkte jag i alla fall, men, men det är bra att du undersöker det. Men, men, jag vill bara, att, bara säga en sak. Du ne? sa det här med att man kanske börjar med att eh, bara springa och sen lägger man in styrketräningen efter hand. Eh, hade jag haft en klient så skulle jag nog ändå, alltså som vill börja springa, då hade jag nog ändå lagt in styrketräning från början också. Mm. Ja, men och och alltså, kanske kolla, jag alternativ det. kondition. Men, men kanske inte, alltså då menar inte jag att man ska stå och lyfta jättetunga vikter, men bara att man får in rutinen från mm. början. Ja, men det håller jag med. Jag, jag håller med. Jag håller med. Nu när du säger det, jag håller med. Jag tar tillbaka det jag sa. Men det, det jag menar är snarare det här, du vet, nu ska jag börja på det här. Jag ska börja på ballett. Ja, men nu ska ni först stå och liksom, jag vet inte. Köra bicepscurls. Ja. Det ni kan behöver. vara en mental ja, men grej. Jag att det, man inte orkar men, göra flera saker ja, samtidigt. Att såhär, ja, men vänta, jag signade upp mig här mm. på att springa. Varför ska jag stå här och köra tåhävningar? Ja, jag köper det. Jag förstår Så det är mer det. ur den kontexten. Ja. Men jag tycker att du har en poäng i att såhär, bara för vanans skull. Mm. Ta in, alltså få in det. Men det är kanske är en kvart. Ja, och det, jag tror också handlar om man nu är om man är coach och coachar någon. Då ska mm. du kunna argumentera för det här. Förklara för din klient mm. då. Liksom, varför ska du göra det här? För att, jag, jag, får ofta, jag, jag har gjort ett program till en kund och så säger han- är det okej okay om jag lägger in ett till intervallpass? Mm. Och då är det så här, men du kontaktade mig för att du ville att jag skulle träna. Du litar på min kompetens, jag har din bakgrund här, jag vet precis mm. vad du vill. Och du vill lägga in ett till pass. Mm. Nej, men så har jag också med mina klienter. Alltså, här... Vad tror du är svaret på den frågan? <laughs> kära nej, men då, Och då blir de ofta så här, Aj, oj, oj, nej, men gud, nej, jag menar inte så. Ja, det är klart att jag litar på processen. Men det kan nog vara viktigt ändå att våga sätta ner foten där. Och... Ja, nej, så så, så, så det har jag också med mina klienter. Och, och, och jag, jag, de flesta som kommer till mig vill ju oftast bygga muskler och fett. Och få hälsosamma vanor och lära sig speciellt om kost och sådär. Och då kan jag lägga in så här, ja, ah, men då är fokus styrketräning och eh, sätta dig på en vettig kostplan. Och, eh, och sen så lägger jag in konditionen då, som mm. bara, bara för vanan skull, men det är inte fokuset. Men där kan det också vara så men kan jag, köra, kan jag springa 5km också på lördagar? Och kan jag också gå på mm. också? Och, kan jag, och då är jag så här nej, det kan du inte. Eller, <laughs> av där från David. Eller, eller så kan du det, men då måste vi ta bort någonting annat. Ja. Och, eller så måste vi göra om konsultationen. Mm. Vad är ditt mål? Ja. Så klart du kan springa, klart du kan göra det här. Såklart. Får jag? Ja. Ja. Nej. Ja, men alltså både jag och, alltså så här, bara för att det är man får göra vad man vill. Mm. Men, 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 men de jag, har anlitat dig liksom. Ja, exakt, men jag kan inte ja. stå för att du kommer få dem. För att det, så här, Problemet är att det blir manipulativt. Det blir ju så här, kanske inte med mening, men det börjar med att jag vill se ut så här, jag vill tajta till, jag vill det Och då gör ju jag det absolut bästa utifrån de förutsättningarna. Sen kan det finnas lite små frågor, då kan man tumma på lite grejer, det kommer inte skada så mycket. Du kommer inte få 100% av de resultaten jag hade. Så här, optimalt är ju relativt, det ska också funka för personens liv och så. Men du vet när det börjar bli så här, kan jag jag så, kan jag så kan jag så, kan jag äta? Och sen så gillar jag också att dricka alkohol på helger och festa. Då börjar det bli så här, du, kommer du ihåg vad du ville? Och kommer du ihåg dina mål. Så här, för, så här, vi kan, men det kommer ta längre tid. Ja, för det, de och, men har jag vill också det, göra det på tre månader bara. Ja, nej, ja, exakt, och så håller de dig ansvarig sen om, om inte det blir exakt. som då, de vill, då, så blir de sura på dig. Därför är liksom. jag stenhård med att ja, att Det är jätteviktigt. Ja, på tal om Varför år. fick jag inte resultat? Ja, ja, exakt, på ta, alltså, exakt ja. så det handlar lite grann om att så här, och, och, och det här har jag och Pavle också märkt när vi jobbar med företag med vår, med vår business mm. som inte är super, så här, seriösa. Eller det behöver inte vara att de är oseriösa men de är såhär, ja men det kan vi göra. Ja ah, okej, okay, det kan vi göra. Det kan vi göra. Mm. Men när vi jobbar med ett företag som till exempel Brandado, som vi brandade dem, mm. st stenhårda liksom inte, stenhård integritet. Är så här, men vi, vi kan inte göra det här. Eller så snackar de nej till jobb. Okay. De är såhär, ni får göra det, men vi kommer inte göra det här. För vi tror inte på det här. Liksom att man har lite, du vet, att man står på sig att såhär, mm. ja, ja du kan göra det men jag kan inte garantera dig då mm. resultat. Mm. Om du vill göra allt det här samtidigt som du vill se ut så här mm. det, det är mismatch. Och jag hade faktiskt en sån fråga på min föreläsning också. Så här, men fan, så här, men om jag vill äta lite chips efter, efter mitt pass och lite godis efter passet Ska jag inte kunna göra det? Jag säger du, du kan men om du inte går ner i vikt som du vill så äter du för mycket chips. Alltså Det, det blir bara så här, mm. jag bestäm, det är inte jag som har gjort reglerna. Det är som det är. Nej men Du blir ju någon slags guru. Alltså, mm. jag, fattar ju varför man, jag förstår varför jag får de frågorna och för du får de frågorna. För att Folk förstår nog inte riktigt. Vad du, ska, vad du står för, vad du ska göra, var, varför du finns där. Liksom. Och det kan jag också känna ibland. Så här, jag, som sagt, du får göra vad du vill. Du får värma upp i 10 km om du vill. Det var en, en kund i Handelsholm. Jag lade jag, jag la till 10 km på nerjoggen som då kanske ska vara 10 minuter efter intervallpasset. Jag joggade ner i 10 km. Det kändes jättebra efteråt. Jag bara, okej, nu är det precis sabbat hela veckans träning. Det sa jag ju inte då. Eller jag lindade in det lite grann. Jag kör inte lika mycket Tough men, men ändå, det är ju så här, ja men vad, om du vill Hur nå det här målet här? så, du vill bli snabbare på milen så här, då kanske inte det är rätt väg att gå. Så att, man har ju betalat för det här så, då är det ju bra om man lyssnar på sin ja, men det, det, också. det Ja, det, det blir så här, det blir så här alltså, jag, jag kan bli chockad när jag får vissa sådana klienter som ah, men jag sprang en mil innan mm. det här benpasset. Ja. Jag bara, okej okay, men, ja ah, fine, men... Men, men du, det är okej. Okay. Det är ja, okay, jag men... Jag tror inte alla men, förstår liksom ja. att de kanske ser det här programmet som någon slags eh, Ja, jag, skiss. Tror att, jag tror att det är det skiss. som är kärnan. Jag tror att det är det som är kärnan. Det är en skiss. Ja, men exakt. är ja, ja, en skiss jag, jag, jag är allvarlig liksom. alltså, jag, rå, Råfiler här som vi ska förädla. Men jag fattar. Men, men alltså, jag tror att man måste någonstans fatta att alla är inte är lika seriösa. Nej, exakt. Jag tror att det är det som är grejen. Ja. Och är är det är seriösa mål. Nej fast vet du vad? Vet de, kanske de, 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 de kanske faktiskt inte fattar vad som behöver göras så när de väl fattar, jag tror att du har snackat om det redan David. jag har snackat de om det att, att de kommer okay, på det sen. De kommer på att så okej okay, men det var faktiskt inte det här jag ville för det här kräver lite mer än jag är villig att offra. Ja. Då så, bra. Ja. Och då är jag inte lika Hårdsatsande, man kanske seriös kanske, är så här, folk kommer bli kränkta. Jo, jag är visst seriös. Ja, men kör sure. Men alltså, Nej. du är inte seriös <laughs> inom löpning eller styrketräning Och det får man liksom acceptera någonstans. Ja. Alltså. allt är okej, okay. det är kanske också är en ja, disclaimer. Ja, ja, ja. Allt är okej. Okay. Men, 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 det, men, men mm. det, det är också så här, förlåt om jag bara tar över här, men jag är bara så här, jag vill bara jättegärna understryka, det är inte vi som bestämmer reglerna. Alltså det, det, är, inte, det, är, inte, det är inte jag som har bestämt att om du äter för mycket kalorier, att du inte kommer att gå ner i vikt. Mm. Det blir så här, men det funkar inte. Alltså här, jag hjälper dig bara. Och sen så mm. kan vi hitta olika vägar att gå för att du ska komma dit, eller för löpning, för att mm. du ska kunna mm. prestera på din mm. löprunda eller whatever. Men, men, men det är inte som du till exempel Petra, om du, om du hjälper en klient. Mm. Du kan ju inte påverka, alltså det är inte, du, det är inte ditt fel att den här personen inte kommer kunna löpa nu, för den körde precis tre paddelpass innan. Ja, ja. Nej, men, exakt. Den, det det, det, det Jag tror inte alla riktigt som signar upp sig på personlig träning förstår vad som krävs om du ska nå ett specifikt mål. Nej, yeah. för man vill inte ge upp sina vanor och det kan handla både om kost och om träningspass. Jag tränar alltid innebandy med de här eller jag, jag kör alltid paddel på tisdagar. Och Så ser de ju mitt program som en skiss och så liksom Lägger de till ett eget, ja, men man måste nog fortsätta utbilda människor där tror jag. Ja, det är och det, det gör ju är. du, eller det, ni, ja, med ja, den här podden också ja, liksom, jättemycket. Ja, ja. Så det är superviktigt. Ja, och jag, jag, det är därför jag typ väldigt sällan har klienter som gillar de sådana grejer. För, att, för, för, att, för att det är sån hög intagning ja. tills man kommer till mig. <laughs> <laughs> Men hörni, låt oss gå vidare lite grann. Vi snackade om hur styrketräning kan hjälpa en att bli bättre löpare och det har vi liksom avhandlat lite grann men vi har hamnat lite där i att folk är dumma i huvudet och ser våra grejer som skisser. Hörni, det är inte skisser, det är på riktigt. Här, ska, vi, ska, vi vända, ska vi vända på frågan och diskutera lite så här? okej okay, men löpning eller konditionsträning, hur kan det gynna styrketräning? Ska vi ta det som ett litet tema? Och, och liksom, Du hade en viss poäng innan vi satte igång den här podden eh, om att det kanske inte är så lika viktigt som tvärtom. A cardio will kill your gains har jag är hört ja, ett men, uttryck. Ja, tack. ja men det är det. Eh, och det är väl sådär då för de som inte, eller de som lyssnar på den här podden eh, sysslar med styrketräning gissar jag. Nej men det är väl, mest. är man ute efter muskeltillväxt så tror jag inte att långdistanslöpning är en bra kombo, nej. Med det. Men det finns en annan typ av löpning. Men, kort distans. Men det finns en annan. David kör ju 15 sekunders mm. intervaller. Nej, men alltså jag tror absolut att man kan syssla med löpning. Jag ja. har inte stenkoll på forskningen som finns. Men det jag tror att man har kollat mycket på är väl högintensiv löpning under ganska kort tid. Mm. Kanske lite längre än 15 sekunder. Men <laughs> vi, vi kanske pratar. <laughs> så. Men jag tror, är, har ni kollat på forskning? För jag tror att, var det inte så här all out-pass på så här 15-20 minuter man har kollat på. Ja, ja, oh. Jag är inte helt färsk i minnet när det kommer till det där. Men, men det, det jag kan säga är att det finns två sätt att se på det. Antingen så är man rädd för att tappa muskler av att mm. börja springa. Mm. Eller så är man rädd för att inte bygga muskler av att börja springa. Ja. Och, och det, det jag kan säga när det kommer till att det var rädd för att tappa muskler om man vill börja löpa. Det är att så länge du inte blir svagare på gymmet, så länge du behåller din prestation på gymmet så kommer du inte tappa muskler. Men om du vill bygga muskler och håller på för mycket med konditionsträning Det kommer inte heller göra att du inte kan bygga muskler, men det försämrar dina förutsättningar om du planerar dåligt, överdriver och inte återhämtar och inte får resultat på gymmet. Mm. För, att för att bygga muskler så finns det en ekvation. Du behöver bli bättre på att gymma. Du behöver bli starkare, ta fler reps, du behöver ta tyngre vikter, du behöver progressa. Precis som löpning, du behöver göra springa snabbare, du behöver längre eller whatever. Om du inte gör det med styrketräningen för att du är så bränd av löpningen, mm. då, då har du en krock. Ja. Då har du ett problem. Så att då, det är inte optimalt att springa en maraton och sen köra ben dagen efter. Det, <laughs> nej, så nej. jag tror vi pratar om alltså planering här. Men... Ja, också lite grann veta vad man vill. För nu pratar vi om muskeltillväxt ja. och det är kanske inte alla löpare som är ute efter. det. Men nu var ju din fråga om man styrketränar ja. och då skulle jag ju säga att då, ja, men man ska ju fortfarande veta varför man ville köra löpning då. Yep. Och, och... Liksom, vad är syftet med det här? För det är en roligare träning. Jag vill bygga ja. muskler och se snyggare ut. Men ja. jag, vill också, jag tycker också är paddel och löpning ja. tycker jag är jättekul. kick. Ja. Och, och Davids det... program jag fick se ja. lite som en skiss. Så hur ska jag göra nu då? Ja, Lägg till lite grann. Ja men, såhär, ja men fan jag vill ju springa. Ja, alltså, man måste ändå vara lite rå och ärlig och säga att du kommer kunna bli bra på väldigt mycket men du kommer inte kunna bli bäst på allt. Mm. Så det är som en skala där. Ju, ju mer du nischar in dig på någonting ju mer elit kan man också argumentera för att du är. Och och ju, ja. ju bättre kommer du bli på den grejen. Ja. Men ju mer olika saker du gör, du kommer inte kunna fördela all din kraft på, en, på flera saker. Om du har sju saker, du kommer, alltså du kommer förmodligen, och till, slut, till slut hamnar vi ju på typ Crossfit. Och då blir det mm. så och då blir det då kan man ställa sig frågan, är du bra på allt eller är du dålig på allt? är lite bra på mycket. Ja exakt, och, och, och då är det så här och, och jag tror att det är därför till exempel Crossfit lyckas väldigt bra. Mm. för att Många är rätt så average på allt ja. och då mår man rätt bra. Men om, om du vill förbättra din tyngdlyftning eller löpning och fortsätter med det ena eller det andra då kommer det bromsa dig såklart. För att du kan liksom inte gå åt alla håll samtidigt. Nej, men crossfit är väl den eller liknande högintensiv cirkelträning tänker jag att man kan säga kanske. Mm. Ja, men då, det är väl en jättebra träningsform om man känner att man vill få in kondition, lite löpning, styrketräning. Ja, exakt. Alltså, ja, det är tidseffektivt på ett ja, sätt. Ja, exakt. Ah, det, och det är säkert bra ja. Ja. för massorna. Ja. Absolut. Äh, och sen om du inte är massor och crossfit elitatlet som vår Antonija som vi har. Mm. Ja då får du fan leva på det här. Som hon, hon jobbar ju deltid. Ja. Hon lägger ju 3-4 timmar om dagen eller whatever ja. på, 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 på sin träning och sitt, ja. det är hennes liv. Så, så, det, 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 det är det som är grejen, att man kan liksom inte få allt. Alltså, det, och, och jag brukar jämföra med typ så här atleter. Mm. Kolla på Usain Bolt, kolla på maratonlöpare, kolla på mm. tyngdlyftare. Kommer Usain Bolt kunna lyfta lika, lika mycket som tyngdlyftaren? Nej, kommer tyngdlyftaren kunna springa lika snabbt som Usain Bolt? Kommer Usain Bolt kunna springa lika snabbt som maratonlöparen? Man får ju väl kanske välja lite så här, hur mycket vill jag offra typ? Ja, jag såg något klipp där, Mo Farah, nu har väl han lagt av med elitlöpningen, men en väldigt duktig långdistanslöpare. Jag tror framförallt 5 000-10 000, men han har även kört maraton. Han lyfter ju två gånger kroppsvikten. Sen kommer att finnas genetiska freaks. Ja, eller? exakt. Ja. Men, men, och han såg väl inte ut som en sån som jag för, föreställde mig. Sen väger inte han så himla mycket. Men, men de kör mycket i gymmet och han ja. och hans grupp. Och, och det tror jag många var så här, oj. Mm. Och själv står jag här och gör mina tåhävningar och är skadad hela mm. tiden. Men, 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 men låt, mig, låt mig utmana på den där grejen. För det här är, det här är väldigt intressant. Ja. Det här är samma sak som den här trenden med Calistanic och att det räcker för gym. Och då, då blir jag bara som. Vad, vad, vad var det han, han hette? Mo ja, Jag tänkte du Mofasa <laughs> Mohammed tror jag han heter ja. Ja. Det är Men han är en maratonlöpare eller ultramaraton eller vad han? Nej, alltså han tävlade på 10 000, jag tror även 5 000 meter. Ah, okay. Fridot, och sen så när han hade lagt av med det så sprang han, maraton. Jag om han, nu vet jag inte om är Ja, och han är, är det. rätt stark på gymmet liksom. Ja. Ah, ah. Ah, och då, då tittar andra på, Om han kan ju, det, det är skitsnack, och kolla på han, och det går visst. Men då, mm. då, då, då får man ställa sig frågan, okej, okay, men om den här killen bara styrketränade då, mm. hur mycket starkare hade han varit då? Väldigt mycket. Så, så, så det är så här, man kan ja. inte jämföra Nej. sig med någon genetisk... Något genetiskt freak. Han alltså är en outlier. Det är väl Exakt. Därför blir det så fel så ja. och Det är därför folk blir förvirrade. För ja. det, det är samma som den här Kalistenic-grejen som jag stör på som fanns som trendar just nu. Och då är det så här: någon skitsnygg fit kille ja. som har muskler och allting ja. och bara gör sig Kalistenic bara”. Och, du vet. och då blir det bara såhär, ja men du hade varit bättre om du styrketränade. Till och med. Mm. Så, att det, det är så här, nu jämför de sig själva med dig. Men om man kollar på den här personen så säger jag så att ja, han har muskelmassa och han ser bra ut, är deffad och allting. Men det är så här, han hade varit ännu bättre om ja. hans yrke tränade. Eh, och, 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 och det är så här, och han hade varit bättre löpare om han löpte. Eh, alltså, man kan inte få allt. Nej, men jag, jag tänker om man lyssnar på den här podden och tycker att så här, ah, men löpning verkar kul. Ja, men kör löpning då. Men, och sen, men tänk efter liksom, vad, hur du gör och varför vill du springa då? Om man är rädd om sina gains. Mm. Men om man är löpare och då tycker jag alltid, jag brukar alltid säga, in och styrketräning för att de flesta gör ju inte det och man har ingenting att förlora och vill du åldras med värdighet skulle jag säga in i gymmet det är i gymmet du åldras med värdighet inte i löpa spåret. Mm. Ja, Om men det, jag får det, mycket är, hat ja fast det, <laughs> men det, det, jag det är en, jag en sanning det. liksom så det, det, det är väldigt bra det är inte ditt fel där heller nej, nej exakt det är det som Petra sa kill ja. the messenger exakt. Men, men så jag tror att vi kan konstatera där att det är viktigare för cardio personer att Absolut. faktiskt lägga in lite styrketräning. Ja, Och sen vice versa är det viktigt men alltså så här där kanske det krävs lite mer planering och, och då mm. blir återigen den här frågan, hur duktig och stark och biffig vill du bli? Ja. Och då kanske man oftast kommer landa i att, säga, men jag vill ändå bara må bra. Ja, men mm. jag vill också se bra ut, men det är så här, jag orkar inte när jag ser... Ja, då kommer du kunna när, få det mesta. När ja. jag ser Davids ja. kiss så orkar jag inte. Och då, är så här, då, då, då går vi tillbaka liksom till... <laughs> Ni fastnade för det där ordet. Ja, alltså Kissen var, var guld. Ja, det var, det var Hörni, ska vi hoppa till en sista, sista, så här, ett sista <laughs> tema? Jag ska köra hantelpressa äh, sen. Äh, ja men precis och jag tror att äh, Petra ser, skulle friendskis. smaka lite slivovits så här efter. Ja, men, just det. Äh, men innan vi släpper Petra, ska vi prata lite om myter? Vi pratar mm. jättemycket om myter här inom liksom, kost och träning överlag och styrketräning kanske mest mm. specifikt. Mm. Och jag är lite, i alla fall jag, lite nollat på så här myter som dyker upp inom just löpningsvärlden och sådana, alltså ja. kanske mer kardio. Skulle du vilja nominera några så här? Det här är så här myter. Ska som, jag nominera? Tänkte du hade så någon, någon myt? Nej, nej, ah. nej. Om du, om du så här, du har ju varit med i gamet här länge. Ja. Vad är det så här, vad är, vad är myter som du de? väldigt, väldigt gärna skulle vilja en gång för alla döda? Och nu kanske vi sätter dig lite på pottan här, men. <laughs> nej, men om vi har, det vi har pratat om de senaste timmarna är väl att man blir långsam av att styrketräna. Mm. För det fick jag ju höra när jag. Ja, det är supermyt ju. Ja, det, det är det 100% en allt. myt. Jag menar, när jag tränade lite mer seriöst för några år sedan så, så, så var det en i den här gruppen som hade sett mig på gymmet som jag hade lagt ut på sociala medier och bara, alltså för mycket bisse, alltså mm. inte bra för kilometertiden. Och då tänkte jag bara såhär, ah, okay. ah, ja okej, nej men så det är en myt som jag verkligen så här... <laughs> Den. Man ska kanske tänka så här, mer muskler gör att jag blir, det är svårare att bromsa, så att jag blir snabbare. Ja, men och alltså så här, åh, tillbaka till varför tränar man. 99,9% alltså, ja. siktar inte på OS. Och de vill bara hålla sig friska, må bra. Uffa kränkta folk blev. Ja, ja. Jag vill till OS! Ja, jag vill till OS, veteran, Hirox-VM. Har Hirox. ni testat det förresten? Ja, ja det är hon antagligen faktiskt som mm. ah, okay. ja. Ja. Mm. styr, styr det, lite grann. Okay. Ja, men, men, vi körde då? faktiskt. Jag, alltså, vi körde amatörgrejen, den här ah. re, relate, alltså det är typ ah, stafett. Stafet. Ah, ah. Alltså det var ju bara sjukt. Ah. Och vi var ju sämst, men Ja, men jag har en poddkollega en podd som jag brukar spela in med ibland. Han är helt såld på det där. Ja, det är kul. Ja, men vad kan man ha för annan myt? Ja, men det är väl att, fast den är inte lika stark. Jag tycker det här med styrketräningen är starkast, men det är väl att um, man måste springa lopp för att vara löpare. Mm. Varför då? Ja, men det, är, det är som en standardfråga. Så här, vad är ditt nästa lopp? Alltså inom vissa mm. kretsar, absolut mm. inte inom alla kretsar. Men om man har hållit på med löpning ett tag så brukar det vara den frågan. Så här, vad tränar du inför för lopp? Och så säger man, men jag har inget speciellt lopp inbokat. Då är det nästan som att, har är du fortfarande löpare? Så är du, vad är felet? Ja, så, vad, i vad, den här communityn ja, då ska vi det. säga som är mm. ja, lite speciell. Mm. Men, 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 man får fråga så här, vad, är, vad skulle du säga är ett så lagom, en lagom distans för en man som vill hålla sig ah, men som vill styrketräna, som vill eh, må bra och, ha, och liksom känna sig att de får bra kondition. Men ändå mm. kan, för att det är ju olika typer av kondition också. Tänker Då, du distans på lopp? Ah, exakt, alltså ja exakt, om du ska vara typ såhär. Eller bara träning. Ja men typ såhär, tycker du liksom såhär, för jag, jag, jag är såhär, jag är på 15 sekunder. Jag gillar bara, jag gillar bara sprint och maxa hjärtat så att ja. så får den jobba lite. Men, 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 men jag är inte alls för Det här ja, syreupptagningen på lång. Mm. Det, det faller vi inte. Men, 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 men jag, jag är Löpekonomi. Ja, ja men ja. exakt, så då tänker jag såhär, okej okay, men de här tre timmars lopp, Versus, ja. Och så har vi 15 sekunder. Skulle ja. du säga att 5 km är en bra grej att bli riktigt bra på? Eller skulle du säga att en mil är en riktigt bra, bra grej? Att bli, alltså vart, för jag har ju lite grann den grejen också. Att jag, är så här, jag skulle kunna tänka mig att bli riktigt bra på en kilometer mm. Men det är inget lopp. Ja, men det är men det, jag tycker du är hittat på någonting bra där. För att, Vad är någonstans där du får mest bang Ja, nej men Jag skulle säga som svar på din fråga, eftersom det inte finns Atletisk, många, en, hur är en, det mest atletisk? Om det hade funnits en kilometers lopp för eh, liksom allmänheten. Ja, men skit om det finns nej. inte, vi hittar på det. Men, men jag tycker det som finns idag, då skulle jag säga fem kilometer. Eller hur? F för, ja, och anledningen Average. är att, Ja, för att du bygger snabbhet. Och det har du nytta av sen om man då kommer på att jag vill springa halvmaraton eller jag vill springa milen eller maran. Då har man en jättebra grund i den snabbheten man får av att Ja, och, och det är också kilometer. kondition på 5 ja. km Det är ändå inte 4 alltså, minuter nej, men att du, du maxar. 800 meter och 1500 meter på eh, tävlingar eller bara 400 meter är fruktansvärt. Ja, ja, de brukar det ju det jag brukar säga att 400 meter motsvarar långdistans för sprinters. Ja. Alltså det är vidrigt. Ja, det är så mycket mjölksyra och det är... är det är katastrof. Ja, ja, ja. Jag körde de här norska 3-4 minuters ja. och, och det är förjävligt. Ja, ja det är vidrigt. Ja, Om det... du håller rätt ansträngningsnivå så är det vidrigt. Jag hatar mitt liv under de här 4 minuterna. Under de här fyra minuterna ja. uh, Och det är pulsen och Alltså man känner hur lungorna håller på att explodera. Mm. Liksom. Mm. Men, men, och, och det är därför jag, jag håller med. Alltså, jag du ställer har, in det bra här. Uh, nej, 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 men för, och, och jag har varit verkligen så här, uh, fem kilometer, varför ska mm. jag kunna springa längre än fem kilometer? Ja. Kan kan jag, men jag mm. menar bara, någonstans måste jag sluta med distans mm. och bli bättre och snabbare. Och då tänker jag att fem kilometer är en bra gräns för att inte fucka upp styrketräningen för mycket heller. Ja. För jag tror att om man börjar på mil och två mil och sånt, då börjar ja. det bli jobbigt. Alltså. Du måste ju springa lite mer, mer längre pass. För, ja, och då för det är mer uthållighet. Då fem kilometer det, ja. är fortfarande lite mer alltså snabbhet. Det är lite atletiskt ändå. Ja, mm. långpassen behöver inte bli så långa. Jag, kan tycka, jag, jag, jag håller med om fem kilometer. Det är liksom en seriös distans mm. som ändå inte är för lång. Men jag tror att min gräns kanske går vid milen. Nu har jag inte sprungit den på flera år, men, men jag tycker ändå att det är så här, mer än så. Då börjar vi prata om att här, okay, men nu börjar det ta för lång tid. Jag, mm. jag tittar på tiden det tar. Ja. Och när jag var kanske som snabbast så inga tider. Liksom, jag kanske kunde springa milen under 50. Mm. Och det, så här, det är ingen tid alla som lyssnar på podden som är dina följare bara Nej eh, det tycker jag absolut eh, inte. Eh, alltså, var långsamma, jag har för nej. mycket muskler det är därför. Alltså, <laughs> men, men jag kan tycka att så här, ja. när det börjar bli längre än en timme då börjar vi mm. prata långpass för mig. Mm. Uh, ja. Så. ja och det är därför jag inte gillar typ cykla längre. Inklusive, för jag inser att allt med cykel är fett lång tid. Inklusive uppvärmning och alltihopa. Ja det är allt sämre är För back. Uh, ja, ja. Så, att, så där går min gräns så. Men, men det är också så här i kontexten att så okej okay, jag kan gå ut och köra ett pass och jag är väldigt oseriös med det här. Men det, där går gränsen. Och, jag, och jag, disclaimer, jag har inte sprungit en mil på jättelänge. Så. Nej, men jag tycker någonstans, alltså det finns ju en slags förkärlek för längre distanser. Det är så att ju längre distanser desto bättre på något sätt. Men jag håller inte alls med. Alltså är man, har man maxat på fem kilometer så vet man hur vidrigt det är. Och det är, jag tycker det är värre faktiskt än att springa längre distanser. För du måste ju ligga på sån hög anställningsnivå. Mm. Men det är väl att... återigen det där, alltså om man nu pratar konditionsträning och man gör det på ett mer strukturerat sätt Om man ska hålla sig i en viss zon, mm. alltså pulszon, så kanske om jag ska köra ett uthållighetspass, ja, men då kanske jag inte ska springa bara en 40 minuter. Jag kanske ska springa längre då. Ja, det måste du göra. För, för, för att få de där benefitsen från ja. det, den typen av pass. Mitokondrie. Ja men alla de bitarna, ja. exakt. För ja, det alltså det liksom. Man måste ta i. Du måste komma nära fel liksom. Ja men exakt. Ja, men det, precis, det, eller, ja precis, en annan slags fel Ja men du, du, behöver ja. Hålla, du behöver ha en hög syreupptagningsnivå, mm. alltså hög VO2 för att liksom... Ja men dels det, och sen ska du också ha en bra löpekonomi, det vill säga du ska kunna klara av att hålla ett visst tempo över tid. Ja. Och det, det blir ju någon slags formel som består av dels VO2 max, men, ja. men också ja, men hur bra hur mycket syre förbrukar du under tiden så att säga. Mm, av mm. det syret du har i kroppen mm. och sådär. Så att nej, men jag håller helt med. Ju längre desto krångligare blir det och desto mer Slit. slitigt. Ja, Exakt, exactly. ja. Det, det, det är därför jag är mycket mer för mest bang for the buck. Mm. Och jag tror att majoriteten i deras liv, om de vill ha liksom en all around fit kropp, inte kommer gynnas av att springa flera timmar. Uh, och och det, kan bli, det kan bli opraktiskt bara, mm. om man nu inte ägnar väldigt mycket tid till det. Men, men uh, det, det, är lite där, det är lite samma sak, som det, det är väldigt intressant där, för att jag, jag tränade faktiskt en tjejkompis som, som faktiskt är lite grann för kardio, det är mycket ja. cardio ja. Och, och hon fick ju nu lära känna så här. okej okay, men du håller på i timmar basically, eller så här. Eller det behöver inte vara timmar, det kan vara till och med 40 plus minuter. Mm. Det är ändå väldigt lång tid tills mm. man kommer till döden. Yeah. Någonstans. Det är väldigt, väldigt lång tid. <laughs> är det det tid. som är målet, att Nä, man ska komma till döden? Nej, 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 nej men jag menade bara att jag tog henne till styrketräning. <laughs> ja, ja, jag och där är det så här men nu har du sex reps. Mm. Och du är i döden efter rep två. Ja. Så det börjar bli jobbigt direkt. Ja. Och det är, så här, det är en chock. Det är lite ja. så här oh shit. Det, ja. så här, men det här är typ ungefär vad du ska känna om du ska ta ditt pr sista, sista tio metrarna. Ja. Så, så ja. känns det. Om det är ett test och ett lopp. Om det är träning. test ja. Inte träning. Vi pratade om fem kilometer. Jag håller med, jag tycker det är en underbar distans uh, som jag är sopig på nu. Men jag, det var en gång i tiden som jag faktiskt uh, satsade på att bli bättre på det. Och då hade mm. jag ett program. Uh, och uh, nu kanske du tycker och tänker om det programmet, men jag kommer inte ihåg exakt, exakt vad det skiss? Det var en skiss och var, <laughs> den, skissen hade, men exakt, den skissen hade faktiskt inte så mycket, nu ska du ut och springa fem kilometer, Nej. utan det var både intervaller, det var liksom alla typer av zoner om mm. man säger så. Det var mm. både intervaller, det var längre än fem mm. kilometer, och det var liksom flera gånger i veckan löpning, specifikt för att liksom testa om x antal veckor, mm. mitt nästa PR. Ja. Och det låter som ett det, bra program tycker jag. Ja men jag tycker också att det är ett ja. bra program. Det är ing, absolut inget fel på programmet. Det var fel på mig som inte pallade. <laughs> men, men så här. Eh, det jag försöker säga liksom. När du pratar bang for the buck. Det är om du tänker så här. Löpningen är en kompletteringsgrej. Jag skiter fullständigt i alla de här variationerna i mina löppass. Mm. Utan jag springer bara fem km en gång i veckan. Och så, har jag, så är det bra med min cardio. Ah. Men om du vill bli riktigt... Alltså bra på fem km. Då tror jag att man måste det. ta fem kilometer som en liksom, eh, cykel för sig och bara såhär nu ja, vill jag det, softa såklart. lite med styrketräningen, ja, ja, ja. ta det lite lugnare ja. där och satsa på fem km. Och det blir en helt annan typ av träning så att jag måste liksom ändå någonstans här. okej okay, vill du bli riktigt bra på fem km? Det är inte så jävla lätt. Nej. Allt, som du, allt som du tar till det extrema måste du jobba på. I ja, men jag pratar inte ens extrema, jag pratar så här ja, till ja men Du vill ju bra... komma under 20. Ja, men jag ville komma till 20. Det är ju en väldigt ja, snabb tid. Jag kommer inte ner till 20. Nej. Så. Ja, för en man. Ja. Så, och för en kvinna är det ju nästan omöjligt. Ja. Eller det är ju otroligt svårt. Ja, jag kommer inte ner till 20. Nej. Vi ska Nej, inte men, säga men, men, du du kom jag kom på 21. 21. Det är ju jättebra. Eh, men jag menar liksom just det här upplägget du hade med att du sprang lite längre, du hade intervaller och du varierade. Det är mm. ju det man måste göra för att få lite olika växlar på sin motor. Så att det låter som ett jättebra program. Mm. Men sen, ja, så alla lyckas ju inte. Alla är inte designade för 5 km heller. Exakt. Så, utan exakt vissa exakt. kanske hade lyckats på någon annan distans. Mm. Jag, tror att det, jag tror att jag hade varit grym på en kilometer Mm. Ja. Jag orkar inte mer. finns ju, hur, hur gammal är du? Är du veteran? 30. Ah, Okej, okay. då kan du fortfarande tävla i seniorklassen. 800 meter kanske. Nej, men, nej, men, jag jag, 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 jag hade tyckt att... Det... Det... Pojkar 30. Jag, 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 jag tror att en sån grej... En det sån... finns ju. Men jag, jag har för kort tålamod, i det det handlar om. Det är därför jag gillar 15 sekunder. <laughs> ja. men, men... Sprint. Ja, men en men... kilometer kan du komma ner till riktigt fina... Hur många minuter tar det? Alltså jag sprang som snabbast 3,3,5 alltså. Eller något sånt där. är långt Det är en, Ett av mina pass för fem kilometer var faktiskt ja. att springa alltså all out på, tre kilo, eller på en kilometer Det är ett väldigt är bra jobbigt. pass. Men det är ju som ett intervall, som ett av dina de här riktigt jobbiga. Ja, det är intervall. maxning om det är en. Vad sa du, antar jag? jag ja men det du måste man säga. Kör... Ja, ja men de intervallerna jag kör är ju inte en gång. Det är ju fyra gånger så det är Nej, inte maxning. Fattar. Den sista blir ju maxning. Men det är ju för att man är död. Du ja, vilar jag, långt jag, jag, mellan de här isen a, Ja, fyra-fem ja. minuter. Jag, jag fattar. Och det är, man måste vara trygg och vara i sitt egna huvud när du, sitter, när du springer där. Och liksom, det, är så här, det är en kilometer. Nej, det är lång tid. Alltså. Du måste det? fortsätta hålla upp pacen. Den är jobbig som fan. Vad är, en, vad är en minut då? Om man ska vara riktigt bra. En minut. Ja, men. en minut? Hur snabbt springer man på en minut? Jag kan inte de här kalkylerna. Alltså hur långt man ja, jag, förlåt, Exakt, hur, hur långt springer man på ja, men det en minut? Kanske en... Beror på hur gammal man är, eller på ja, men så om man ska runt. vara riktigt sjuk. Ja, men så här, jag vet inte. 400 meter kan du väl ta på en minut kanske. Då är du okay, ja. hyggligt duktig kanske. Ja, jag tror, alltså, 400 meters löpare väl, ligger väl ungefär på samma snittfart som 100 meter nästan. Ja men, de, ja, ja, ja men jag menar bara om man är liksom amatör. Ja ja du menar så. Ja, ja. Ja, men <laughs> om man är pojka 30. En, och en minut kanske? Jag försöker Något hitta sånt. den här distansen som är vettig för mig mm. som jag kan tänka mig att satsa på. Men ett, ett varv på en, på en bana, ja. Ja, exakt. det är ju 400 meter. Ja exakt, ja, exakt. Men, men jag tänker bara så här om jag gillar 15 sekunder så är det förmodligen mer mot 100 meter. Ja eller 200. Ja. 15 sekunder? 15 sekunder, ja det är ju i och för mer 100. Ja, kanske. ja det är mer mot 100 eh, tror jag. jag tror att du kanske är... kan göra ett sånt här test som finns som man kan köpa, du vet. När man, så här vad man är bäst på om du är sprintperson. Ja men det vet jag att jag är. Ja. Det finns inget test som någonsin har sagt att jag är Marathon-kille Jag inte driva lite med testerna också, men det var ingen som märkte. Jo men jag tyckte Ja <laughs> de, ah, det är bullshit -tester. Nej jag vet inte, jag kände bara så. Här, jag vet inte. Jag fick höra att jag skulle vara sprinter. Jag vet men vadå, vi ska börja sälja sådana tester, ser så du att göra det? DNA, med DNA. Nej <laughs> jag skojar. <laughs> okay. <laughs> Nej det är beskydd. Ja, eh, vi, vi snackade myter men vi mm. hoppade in på vad David ja, ska springa. Men jag spår. tycker ändå att eh, det, jag, jag är nöjd med podden i form av att vi har liksom attackerat högt och lågt. Snackat lite myter, mm. snackat eh, vad David ska satsa på för eh, distans med cykel. Och är det <laughs> En kilometer. Exakt. Ja, men det roliga är när jag, jag cyklade för några veckor sedan runt 40 någonting kilometer mm. och sen så, så här, kom jag på att så här, ja, men jag tror faktiskt att maraton, de bästa i maraton i världen hade sprungit snabbare än jag. Det tänkte jag faktiskt på igår också när jag körde faktiskt med elcykeln. Mm. Jag kände mig snabb och så bara tänkte jag, shit den här snittfarten är ju är inte mycket snabbare än världsrekordet på maraton. Ja, men exakt, exakt. Mm. Jag, tog det, jag tog det lite lugnt då. Mm. Så att jag tog inte ut mig helt, men det var typ 43 kilometer mm. cykel och bara, men alltså jag hade kommit efter den där världsettan i maraton. De är grymma. Yeah. <laughs> jag såg någon jävel nu, eh, jag vet inte om det var någon, någon reel eller någonting, men var det inte någon så här äckligt snitt på en mil eller något så där? typ så här, uh -huh. alltså typ 20, minu 20 minuter 20 sånt där skit nej, en inte. mil kan det vara 26 27 minuter det var helt sjukt alltså, men det var built en dam har väl sprungit på 29 någonting nu tror jag. Oj, jävlar alltså, ja. det är helt sinnessjukt. Ja. ja men jag tror att det var någon kille som, som 20 21 eller något sånt där inte. Alltså, nej inte om, på inte på Milan. Men det kanske inte, var, det kanske inte var svenska. Nej men det kanske var någonting annat ja, Men alltså, Anna skulle jag säga 26 27 minuter. Ja. Då kanske vet. du pratar mile eller något sånt där. Ja, men det kan ha varit sådär. Skitsamma. Men, det är snabbt i alla fall. Det är snabbt. Men, men det var sån här ben. Innan vi avslutar den här podden tänkte jag bara så här, ge dig en chans att, okej okay, grabbar ni har missat helt och hållet det här, det här och det här. Varför frågar ni inte mig om mm. det? Så dels om mm. du har någonting du vill bara tillägga här. Baserat Hälsa, på allt vi har. Hälsa till, jag vet inte, familj och mm. Vänner eller, och också som vi inte får glömma det, hur man kan komma i kontakt med dig och vart man följer dig och sådana mm. saker. Jag tycker ni ställde bra frågor och utifrån den publik som ni har tror jag, i podden. Mm. Så, så, jag vet inte om vi lyckades få några att bli intresserade av löpning, men kanske lite kortare distanser. <laughs> alltså jag tycker löpning är skitbra. Det är mm. kanske, alltså, vi vrider och vänder på saker mm. och det kan ibland bli lite så här, Ja men du kommer tappa dina gains och sånt mm. där. Men ärligt talat jag har en dröm om att komma ner till den där 20. Mm. Du har inte släppt den? Nej men då tycker jag att Nej, du ska är... försöka och se vad som händer. Jag blir ju inte yngre så att jag borde väl ta tag i den grejen snart. Men... Har du testat att springa med kolfiberplatta i skorna? Nej vad är det? Då kanske för får göra ett nytt avsnitt om det. Nej, men det, det är ju det senaste då inom ah. löpning. Det är, att, eh, det är ju därför jag har rykt så många nya världsrekord. Jaha, liksom. det är en ny Nej, stux. men det, det är som en eh, trampolineffekt kan man säga ah, i ah. skon. Så att du kommer att känna när du springer du kommer att alltså, kapa, du kanske gör under 20 redan nu på 5 km. Nej, nej, ingen chans. Nej, men jag skojar bara. Men du kommer att märka nej. att det händer saker. Ah. Så att, Ja. Är det, kostar den skon 10 000? Ja, men nu, har, nu har de blivit, i början så var det bara Nike som hade sådana och då kostade de jättemycket. Men nu har ju de flesta skomärken Har ju någon slags sån sko. Och mm. jag tror inte de behöver vara mer än kanske 1500 uppåt. Beroende på vad du vill ha, hur lätta mm. de ska vara och sådär. Men ska... Är det studsgrejen? Ja. ja, men vi har ju ja. det. Vi, har ju, vi, är sjuk, vi är sjukt studs. Ja, men du ska få kolla ja, på våra jag skor. Jag ska kolla. Ja. Jag känner mig snabb i ja. dem. Ja. Nej, men de har bra tryck och bra, bra studs, ja. men det är inte 20 minuter på 5 Du får träna lite också kanske. Jag får göra det. Jag får göra det men, ja, Just att följa mig, jag ja. heter då Maraton-Petra på Instagram. Halv Maraton-Petra. Ja, precis. Halmaraton petra numera. Jag försöker med TikTok, men det, jag vet, det går inte. Men Maraton-Petra <laughs> utan H. Maraton. Och min och då, podd. For, tror folk att det stavas TH? Ja. Alltså det är ju så tröttsamt. Maratonpodden, Maraton... Jag orkar inte. Men Jag är ju lite så... Stavas det så på engelska då eller? Ja, men jag tror folk har den engelska stavningen mm. i huvudet. Jag skriver på svenska obviously. Men, men jag är lite rättstavningspolis också. Det ja, men alltså jag älskar yrke. det. Jag älskar det. jag älskar det. För <laughs> ja. vi, har, vi har ett ord som vi alltid använder, det är kaloriunderskott. Men mm. folk stavar det... Kalorie. Jaha, kalorie. Nej, det är äh, Med K ändå liksom. Så det är svenskt K, men det är kalorieunderskott. Ja, och jag blir så här, äh, det då Nej, det alltså det är block Nej. på den. Ja, det, rockar det är verkligen block på den. Ja. Tack så mycket Petra för att du tog dig tiden. Vi kommer här efter nu prata om vilka skor vi ska köpa och hur man blir snabb på riktigt på den där femman. Men det var jätte, jättetrevligt och hoppas att du hittar på andra ämnen som du vill komma och prata om Gärna. här. Superkul. För det, bra var, energi. det var riktigt bra energi. Mm. Det är, vi, vi vibar, känner jag. Mm. <laughs> eh, glöm inte att följa Petra som hon sa. Det är Maraton Petra eh, utan TH. Yes. Och nu kommer följ på th, podden kanske. och lyssna på hennes avsnitt. Det är typ eh, sju, hur, mycket, hur många fler avsnitt som helst än vad vi har. Jag tror för, faktiskt att ni har fler. Har ni men, inte det? Jag är ju ganska exklusiv, jag ger inte ifrån mig så många avsnitt. Jag men kör kolla. du inte varje vecka nu eller? Eh, jo, men alltså jag vet inte. Jag men du har ju... inte gjort det så länge? Nej, jag måste kolla hur många avsnitt jag har gjort. Nej, vänta, nu hade jag flight mode. Men vi tar det sen. Jag, jag behöver vi... köra hantelpressen. Jag ska köra okay. hand till Ni har ni är, mer. ni är lite unga, fortfarande lite mer energi. Så att jag... Ni har fler avsnitt. Pojkar 13. Ja. Eller 30. <laughs> <Boyka> 30. <laughs> med, med studs i skorna. <laughs> exakt, exakt. Yes, vi tackar så mycket för att du tog dig tiden igen. Och uh, yes, Tack, ha, det bäst. Just... Hörs. ha det bäst allihopa.